Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi ska köra hide and seek för första gången i chapter 3. Ni vet att jag brukar göra hide and seek på såna här custom made banor. Men denna gången ska vi köra en hide and seek på mappen. Eftersom mappen är ny, då tänker jag att det är ändå coolt att se. Så vi ska köra hide and seek i Spider-Man-staden. Jag kommer inte ihåg vad den heter just nu, men Spider-Man-staden är det. Vill ni ha fler hide and seeks på fler städer i den nya mappen, så tumma upp. Får vi 1000 tummar upp så vet jag att ni gillar detta och då kommer jag göra fler hide and seeks. Och sen så kommer även jag och Isabelle släppa en Fortnite-video på min och Isabels kanal som heter Issa och Kebab. Antingen imorgon eller övermorgon, så gå in och subscriba där och kolla på den videon som kommer. Och gillar ni det jag gör så är det bara tumme upp videon, subscriba, använd supporta Creator Code Kebab, det supportar mig väldigt mycket. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses, hej! Första hide and seek på chapter 3, var kör vi? Ska vi ta Spider-Man-hålan? Den är ändå maxad. För egen säkerhet, bygg ingenting, paja inga väggar, sätt er fint och stilla någonstans. Okej, okay. I Spider-Man-stället, alltså The Daily Bugle. The Daily Bugle. Hitta alla till The Daily Bugle. Så gå igen med, jag går och lutar lite. Gör zonen nu då. God damn it! Hell no! Hell no! Okej, alla måste du stilla nu. Nu kör vi. Hide and seek. Spider-Mans håla. Del 1. Alltså det var jäkligt bra gömställe. Stå still! Okej, då vet vi det. Det var sista gången. Här har någon varit. Det är massor som springer runt här i detta huset, hör jag. Well played. Oh, kronan. Alltså, är detta Peter Parkers rum då? Detta är väl Peter Parkers pojkrum? Eller? Här var ju ingen. Jag tror ju verkligen det huset som var längst ut. Här gör man ju sig inte en enda kotte. Nej, kolla. Nej, men kolla. Jag hör hur mycket som helst. Oh, jävlar vad jag flö. RIP. Där har vi en. Well played. Där har vi en flip. Bra jobbat. Bra jobbat. Där har vi en. Åh! Nice ställe, Anonymous. Allihopa måste stå helt stilla. Daily Bugle är vi. Alltså hur ska jag kunna hitta alla här i tid? På riktigt. Där har vi en. Isaac. Hobban. Kolla vilka svets. Alla går runt med kronor. Här har jag ju typ aldrig varit. Vänta nu här. Jag har ju inte satt några gränser på hur långt ut ni får röra er. Oh my god. Vi kommer ju snart behöva springa. Stå stilla så länge ni kan. Ah just det. Man ska sitta i bilar. Bra jobbat. Det känns ju som att någon gömmer sig här uppe eller. Vi hugger ner denna. Va? Hur är det möjligt? Nej, men vad är detta för något? Jag kommer inte hinna hitta folk där. Oh, här var massa. Nej. Gabriel. Där har vi en. Mongrel. Mongrel. Fan. Nej, nu får jag bygga här. Nej, det går inte att spela på denna här. Där har vi en. Det är mitt OG-skin, Baby Yoda. Jäklar vad coolt, jag har aldrig varit här inne. Oj, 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 väl. Oh, sirenerna. Det var bra ställe ändå. Har jag missat någon, by the way? Ja, det är så många kvar. Så jag är så ledsen, vi hinner inte ens. Har ni sett mig missa någon? Alltså grov miss eller sådär. Åh, oh, nej. Grov. Jaha. Men nu är jag ju stressad, det skyller jag på. Kolla, jag vet knappt vad jag ska. Det är så stressigt nu när zonen kommer. Ja, vi behöver dra. Allihopa, dra in mot staden. Jag skulle fan vilja göra en hide and seek i alla städer. Ska vi göra det, eller? Hide and seek i alla städer i Fortnite. Alltså, vi får sån dålig... Vi gör om det. Vi kör om. Då kör vi. Försök nummer 2 i Spider-Man-staden. Inte berget, landa i staden. Göm mig så snabbt som möjligt. Paja ingenting. Åh, nej. Fan med. Aja, nu måste alla stå stilla. Jep.
testar vi första. Hej. Här har vi andra. Fan, jag skulle haft en sniper här. Oj, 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 jag kommer hitta många nu. Jag vet hur ni gömmer er. Där har vi en. Där har vi en. Du vet hur ni gömmer er nu för tiden, okej? Okay. Där har vi en. Nice skin. Jag fattar inte varför all det aldrig är någon som gömmer sig här uppe. Alltså det är omöjligt att hitta alla här. Edlund. Alltså jag behöver typ skott alltså. Oj, här har vi många. Jag behöver skott. Fan, här finns ju hur många gömställen som helst i denna staden. Det är helt sjukt. Yes, launchpad, det är nice. Och ser ni detta på YouTube nu? Säg till om jag missar någon eller något sånt. Men har jag missat någon utan att spoila? Obban. Alltså det är många som gömmer sig vid typ berget. Det var likadant förra rundan. Och sen tror jag många gömmer sig runt husen med. Anonymous. Har vi han? Så ja. Ja men titta vad det går under nu. Okej, stå kvar i zonen så mycket ni kan. Ni ska inte röra er än. Jag kommer hitta er alla, det är lugnt. Känns som ingen gömmer sig inomhus här. Hur många är kvar? 40 pers. Ja, det är lugnt. Där har vi en. Här. Kan det vara så långsökt att någon gömmer sig där? Nej. Där har vi en. Well played. Oj, där har vi en. Han måste ha gömt, eller fusk, han måste ha rört sig ditåt. Har vi en. Oj, oj, oj. Jäkla. Det är här inne. Ah, här inne gömmer sig alla. Alltså alla sätter sig här vid borden. Det är synd att vi inte får zonen i denna staden alltså. Men sluta. Aj, vad jobbigt. Ja, men för fan. Jag gör upp. Oh, jag ser en. Oh. Phoenix. Han är en liten cheater. Alltså jag har ju ändå hittat helt okej många, skulle jag väl ändå vilja säga, eller? Så det kunde ju varit värre. Hallå? Det här kunde varit mycket värre. Jag vet inte hur många mer jag kommer hitta. Här har jag varit. Ja, jag har glömt kolla i bilar. Står ni inne i zonen nu kan ni börja springa. Banan är inne i zonen. Eller i stormen. Fan med. Ja, det var precis att du klarade dig och du med. Jag sätter upp en launchpad där inne. Mitt i staden, okej? Okay? Mitt i staden kommer en launch. Vi springer till den. Coney Crossroads. Okej? Okay? Launcha dit och gömmer jag direkt. Det är den sista staden. Ni har typ en sekund på er att gömma er. Jag börjar kolla i de här husen där man inte får gömma sig. Se om jag kan hitta lite skott. Så, har alla gömt sig? Det här kommer bli den sista staden. Nu kör jag börjar leta. Det här är typ den sista staden vi hinner. Coney Crossroads. Midas. Hittad. Jäklar, jag har aldrig varit här tror jag inte. Hur många är kvar? 26 kvar. Har alla hunnit gå gömma sig eller? Jag kommer nog inte hitta alla här inne heller. Nej, det är kört. Jag kommer inte hitta alla. Städerna är ju för stora. Här har vi en. Goblin. Oh. Affe hittad. Bra gömställen då. Du, det där är fel blå. Agent Noel. Det var fel blå, okej? Okay? Det var fel pay to win. Ska vi se här. Har vi någon här inne? Jag tror jag hörde någon, va?
Vänta, ni kan väl inte sitta i träden? Ni har ju inte launchat in här, va? Ja, men om jag kastar fireflies, det är okej. Ja, jag visste det. Många plebs här inne. Oj, oj, oj. 20 pass kvar. Ah, vi får inte zonen nu heller. Det är helt... Han med. Nej, jag behöver ta lite backup här nu. Alltså, hur ska jag hinna hitta alla på en minut? Fattar inte. Ohoho! Nej, var det botten jag träffade? Jag trodde jag träffade någon riktig. Samuel. Här är asmånga gömställen. Åh, oh, det är gömställen. Vad fan nice. Allihopa, stå kvar i zonen nu. Ni... Alla måste stå kvar, okej? Okay? Vi hinner inte... Det finns ingen annan stad att gömma sig. Så stå helt stilla och dö där ni dör. Dör ni så vinner ni, helt enkelt. Där var en. Du är där, ja. Det är bara dö av trädet. Gå in i trädet och dö. Du är hittad. Där har vi en. 13 kvar. Nu är det ju stressigt, alltså. Man kan tänka så här. Är ni i zonen nu, så vinner ni om jag inte hittar er innan ni dör. Han här hittar han igen nu. Där. Fan med. Fan! Nej. Kan jag hitta någon här inne? Ah, rip. Ah, jag fattar inte hur vi inte kan få zonen. Jag ska kolla. Vi ska se här vem som vinner. Det är så jäkla svårt att köra eller hide and seek i på mappen. För det är typ 1% chans att man får zonen. Okej, nu ska vi se här. Här är de som... Om vi kollar här i replay. Här är de som vinner. Han där. Han är väl diskad. Det kan väl alla vara överens om. Han är diskad. Han är way out. Han då? Maltsam. Är han diskad eller är det legit? Räknas det som i staden? Eller är det diskad eller är det legit? Ni får avgöra. Alltså jag skulle väl säga att det är en semidisk. Semidisk. Det är ju lite fegt. Det är lite utanför staden. Han är fine. Punish. Han är fine. Isak där uppe är fine. We är fine. Vad gör man han sig? Är det en cheater? Men vänta nu här. Sprang inte jag här? Han springer för zonen, det är det han gör. Men alltså... Sprang inte jag förbi här? Jag måste bara kolla detta. Har jag varit där inne? Du, vem det än är? Har jag varit där vid dig? Eller? Eller har jag inte varit här inne? Jo, jag dödade ju alla dem här ju. Jag måste bara kolla detta. Okej. Okay. Här slänger jag nidsen. Ja, vad händer? Aj, jag skiter i han. Wow. Okej, det är legit. Jag tror det var för att han började skjuta på mig så jag blev typ så här distraherad. Ja, han är legit. Han är inte diskad. Vilka har vi med här då? Var var vi nu? Så vi har han där uppe på taket. Han där borta. Kaparen. Vad säger ni? Är det legit? Eller inte? Är han diskad eller är han kvar? Eller är det legit? Det är legit. Diskat, legit. Okej, okay, alltså.
Jag skulle väl ändå vilja säga semidiskad. Alltså det är ju lite utanför staden. Det är ju bakom en sten utanför staden. Eller? Det är likadant som han. Han gömmer sig utanför staden bakom ett träd. Det är typ så här lite come on bro. Lite så. Come on bro. Liksom. Eller? Håller du inte med? Bebben då? Klarar han sig? Ja. Han är fine. Han sitter på taket. Vem har vi mer då? Bumlan har vi här. I en buske. Är Bumlan diskad eller klarar hon sig? Hon klarar sig. Okej. Han är då. Grief-Erik. Han sitter i ett träd. Hur kom han upp i ett träd? Jo, han har byggt. Vad var reglerna? Ingen bygg. Är Grief-Erik diskad? Är han diskad? Parkour. Ja, du har inte kommit upp där med parkour. Du har ju fuskat för Erik. Ja, okej då. Ja, visst, han är klar. Wifi är klar, sig. Jalla geten. Han här. Sprang inte jag. Slog inte jag på denna här, rättare sagt. Har han stått där hela tiden? Det här. Det finns inte en chans att han har stått här. Kolla, agent Noel. Han har ju fuskat. Han stod inte där. Här, kolla. Va? Ni skämtar om han stod där hela tiden. Ja, då är jag ju, då behöver jag byta glajer. Du skojar. Var det någon som såg honom när jag väl, när det väl hände? Var det någon som såg honom? What? Hur kunde jag missa det? Jag måste ha läst chatten då samtidigt. Ja, han är legit. Han är då vros. Ja, det är med, det är också fine. Han är inte diskad. Ja. Så vem tycker ni ska vinna allt då? Allihopa. Vi har ju antingen han är vros eller jalla geten eller bebben uppe på taket eller Erik på trädet eller bumlan i busken eller Wiscoot bakom, vad var det, bakom bordet. Han där börjar springa eller Punish Mello i en bil. Kaparen och Maltsam är semidiskade. Fiskmås dödar jag. Eller Isak. Vem tycker ni? Vem vinner? Gör en poll. Jag kan nog inte göra en poll med så många. Jag gör en omröstning. Nej, vi måste diskvalificera någon. Det går inte att ha så många. Vi kan bara ha 6. Vi får ta väck någon som hade ett dåligt gömställe. Vem hade det sämsta gömstället då? Bumlan. Ja, Bumlan kan vi ta väck. Hon gömde sig i en buske. Och kan också ta också väck Vros. Han gömde sig också i en buske. Det är lite, ja. Då har vi då Jalla Geten, Twitch Erik, Bebben, Wiscoot, Isak och Punish. En till behövs ta väck. Jag skulle väl säga att antingen han är som gömmer sig i en bil eller han som gömmer sig på tak. Eller Bebben som också gömmer sig på tak. Ja, ah, vi tar väck Punish Mello. Jag är ledsen. Men bilgömmer, det är sen gammalt. Där har vi 5. Jalla, Erik, Wiscoot, Bebben eller Isak. Så, nu får ni rösta. All right, vi har vinnare. Vinnaren på 65% är Jalla Geten. Woohoo! Skorstensmannen vinner. Det är vår vinnare. En applåd. Det här är ju han vinner ju då att han vinner egentligen Spider-Mans Hide and Seek, men den blev förflyttad till Crossroads. Så ja, GGVP. GGVP. Och ser ni detta på YouTube och vill ha fler Hide and Seeks i städerna, tumme upp, subscribe, så ses vi. Peace out. Peace out.